Nu verkar det som att Cornelia Jacobs börjar bli klar för att uppträda på scenen. Åh, så ska jag presentera henne lite bättre än presenterar stackars Jens Hult. Så Cornelia Jacobs kallar själv sin musik för dynamisk, känslosvallande live-musik. Det är livets upp- och nedgångar som stjärnskottet förmedlar i sin musik. Temat är något som har präglat hennes musik allt sedan solodebuten 2018 då hon släppte singlar som All the Gold, Late Night Stories och Locked Into You. Tidigare i år släpptes Hanging On, en singel från kommande album. Så varsågoda, nu kommer Cornelia Jacobs. Miss you like I miss the days in a failure. Get no sleep, I need you like valerian. And I'll be waiting for you. Keep myself steady under influence. Tricks my mind, believe that I feel whole again. But all the time I'm waiting for you. Yeah, all the time I wait here for you. I'm on my knees. Oh, pretty please, I'm hanging on. Tell myself to knock it all, shake it off. I can't keep up the rush of blood that I'm bleeding out. Can't afford, but all the time I'm thinking of you. And all the time my head's filled with you. I'm hanging on. Without you, I can hardly breathe. But even when apart, I'm hanging on. Oh, on. Until you're coming back to me, my holographic heart.
Tusen tack. Gud vad sjukt det känns att ha publik. Alltså, ja, den här våren har man ju suttit på såna här gig och så är det mellansnack och så sitter jag och försöker prata med dig. Prata med mig själv. Ja. Du håller alltid på med Anna. Ja, exakt. Ja. Den heter Hanging On och den släppte vi förra året. Och nu ska vi spela en låt som heter Locked Into You. Här är Erik Moberg förresten. Exakt. Jag vill våga säga att det är landets bästa gitarrist. Ja. Och jag säger det med confidence. Because I know. Ja, förlåt Erik. Jag glömmer att jag sa det. Och jag heter Cornelia Jacobs. Jag är ingen fara. Jag ser att ni har fått huvudet. Visst var det god mat? Vi käkade jättegod mat innan. Fast ni också fick gott. Tusen tack.
tänkte köra en cover. Men först tänkte jag säga skål. Och hoppas att ni har en trevlig kväll. There is a house in New Orleans. They call the rising sun, and it's been the ruin of many young poor girls. And God, I know I'm one. My mother was a tailor man. She sewed my new blue jeans. And my father was a gambling old man down in the New Orleans. And you know the only thing that a gambler really needs is a suitcase and a trunk. Yeah, 'cause the only time that he'll be truly satisfied is when he's on a throne. Oh, mother, please tell your children not to do what I have done. No, tell them not to go and spend their lives in sinner and misery in the house of their eyes. Since son, I got one foot on the platform and the other on the train. 'Cause you know I'm going back to New to wear those golden chain. Oh, hey. Oh, no, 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 no. Oh. There is a house in New Orleans.
that they call the rising sun. And I know in bed to new Orleans, to the house of the rising sun. Oj, vad varmt det är. Nej, blåser jag i micken istället för i tröjan. Jag vet inte. Smart. Late Night Story så. Ja. Ja. Nu ska vi spela den första låten som jag släppte, som heter Late Night Stories. Och jag ska gå tillbaka till mitt fina mixativ. Visst är det fint här med alla blommorna? Ja, tack. Det är en ganska ledande fråga. Men... So soaking in the night, laying by the clash of our minds, fearless, young and wild, a stay like this dream. We can be all things we want to be. The world is at our feet. Just picture this. Tears filled with the innocence of a new dawn. New dawn. Swore that we share a secret love. Both of our hasty answers. Hold on, hold on. We'll be turning out our eyes. Late night stories. Now we wide awake, awaiting the light. And here comes morning. So let's save this moment, keep us alive. Oh. Save this
isolation. A moment to lie in isolation. Just keep us alive in isolation. A moment to lie in isolation. Oh, keep us alive in isolation. A moment to lie in isolation. Just keep us alive in isolation. A moment to lie. Tusen tack! Glömmer vi inte att dricka lite ibland också så man inte blir helt uttorkad. Ja. Ska vi köra en cover? Took my load and took it down. Climbed the mountain and turned around. And I saw my reflection on a snow-covered hill. And the landslide rocked me down. Mirror in the sky, what is it? Can a child within my heart rise above? Can I sail through the changing ocean tides? Can I handle the seasons of my life? Cause I built my life around you. And times make you bolder, even children get older, and I'm getting older too. You know I'm getting older too. If you saw my reflection on a snow-covered hill,
in the landslide run down. Oh, the landslide brought me down. Oh, the landslide brought me down. Landslide med Fleetwood Mac var det. Tack så mycket. Ja, min senaste låt som jag släppte heter Dream Away. Och den tänkte vi spela nu. Om ni orkar mer, vill säga. Ja, okej. Ja, det var, ja. Vi sitter ju ändå här. Had to hold up a fence, keep a comfort distance. 'Cause I learned that the closer I get, the bigger the pain in my chest. I refuse, you know why, regret. And you never try to make me, so I never try to forgive. 14 years you've been running from here, and I still try to exist with the fact that you didn't bother her. Are you happy now, mother? Wish I could tell you everything, all the things I never said to you. Well, it's easy to say, but if I had one last little talk with you, I would try to cross the line I drew. Dream away. I gave you up long ago, but he didn't ever lose hope. Now he kept on believing in you. He wished for the better in you. Well, now we're cleaning up your desk and all the shit that you left. It's weird that the flowers you've sown still breathe life, though you don't. And I'm not mad 'cause of all you did to me. It's not about me at all. It's the fact that you left my brother. Well, are you happy now, mother? Wish I could tell you everything, all the things I never said to you. Well, it's easy to say, but if I had one last little talk with you, I would try to cross the line you drew. You say it's their fault, they never listen, and what they give you is just a way to the grave. Then it's my fault, I never answer, don't understand how I can push you away, 'cause you were never part of any problems. It's always everybody else and what they did to you. Then it's his fault, because he left you like 20 years ago, and what he did to you, and what they did to you.
what they did to you. Wish I could tell you everything, all the things I never said to you. Well, it's easy to say, but if I had one last little toll with you, I would try to cross the line you drew, or dream away. Tusen tack. Hur ligger vi till tidsmässigt, Erik? Får vi köra en till eller är det... Va, vänta, du måste göra teckenspråk. Va? Är vi över? Okej, okej. Ja, men tusen tack för den här stunden ihop. Det var väldigt fint att få ha ansikten att spela för. Tusen tack. Cornelia Jacobs, Erik Moberg. Cornelia Jacobs, fantastisk insats. Hon är på väg hit för att svara på lite frågor också. Vill påminna er där hemma att ni kan också höra av er till oss och till exempel tipsa om vad jag ska fråga Pegg om de kommer, Pegg Parnevik. Ni kan också tipsa om vad som gör Eskilstuna stort. Jag har sett ut och chansat lite på Instagram om att det är så här mosburgare, bara mos i bröd som gör Eskilstuna stort. Men det finns säkert något bättre. Så hör av er och glöm inte heller att swisha in pengar. Det kommer att gå till en stor sån satsning hos kulturarrangörer i Eskilstuna, så att på något sätt blir det en stor fest av alla de här pengarna, så att pengarna kommer tillbaka till den som ger dem helt riskfritt och inte så osjälviskt som man skulle kunna tycka. Hej, tack så jättemycket. Hej, Ola. Vad fint det var. Tack. Tack. Och du har med dig ditt komp här också. Det är faktiskt så här att man kan ju tycka att det skulle vara tillräcklig reklam för Funk att jag nu är inne på min tredje för kvällen. Ja. Men vi ska faktiskt göra en sån Funk quiz är väl fel. Ja, det är fel att säga för quiz, då finns det ju rätta svar. Det här är bara frågor. Funk. Okay. Mm. Fem snabba med Funk heter detta. Okej. Okay. Låter det okej? Okay? Ja, jag har jättedålig koll så att jag blir lite nervös. Ja, precis. Jag skulle inte sagt quiz, det är inte en quiz. Det är sånt, det är mer du kan känna dig fram. Okej. Sol eller skugga? Ja, det var snabbt. Snabba frågor. Om jag ska äta är det skugga, okej. Okay. Det står inte alls. Men skugga, pool eller hav? Hav. Vi kör varannan fråga. Nej, chips eller chins? Vad sa du, chips eller? Chins, det är väl såna, är det såna? Alltså, ja, chips. Chin up. Alla dagar i veckan. Chips, låter du honom? Alltså, det blir som att du bara slänger ner chips. Ja. Fine. Men alltså 100% chips. Ja. Funk är säkert nöjda. Burk eller glas? Glas. Ja, glas. Absolut. Och till slut, grill eller sill? Grill. Ja, grill, absolut. Ha, jag har aldrig ätit sill i hela mitt liv. Du har inte gjort det? Nej. Stackars sill, säger jag. Du var väl jättesnällt mot sillen, eller? Ja, jag är som djur, men inte som produkt. Aha, men jag tänker lite mer på djuren än på marknaden. Vad är det du grillar som... Är du grillar grönsaker? Halloumi. Ja, grillomi. Massa gånger. Exakt, halloumi eller typ grönsaker. Aubergine är väldigt gott. Man kan grilla omf, är fan asgott. Vad grillar du? Jag grillar lite allt möjligt. Jag är inte vegetarian så jag grillar väl kyckling. Halloumi är gott. Basic stuff. Du, Ola. Barn, burgare. Barn. Jag försvarar mig där, men nej, burgare menar jag. Helt vanliga burgare av... Och du ska fortsätta DJ. Ja, om jag inte sa det så var det väldigt fint, men jag kan ju bara inte sitta här och smickra folk bara hela kvällen. När jag DJ-ade? Nej, när du där. Jag tänkte väl, jag tror inte jag DJ-ade så fint. Men när vi sjöng, vad kul att du tyckte det var fint. Tack. Fantastiskt. Hur är coronatiden för dig?
Hur det är? Ja, som för alla andra. Dåligt med pengar. Ja. Bra, du vet vi det. Vi ska så swisha för fan. Swisha, så kan det ju på något sätt gå. Glöm fram inte skriva vårt namn också. Du har inte ens blivit presenterad, vad heter du? Jo, jag har presenterat honom flera gånger, men nu ska vi få er. Det är jag som är Erik död. Moberg, det är du som inte lyssnar, Ola. Ja, jag vet. Gud, jag har inget stelt att du har liksom både råkat erkänna att du grillar barn och inte lyssnar när någon står på scen. Erik Moberg, jag vill också säga att ni ska lyssna på Eriks artistprojekt som heter Rike Mo på Spotify. Gör det. Nu är det dags för nästa gäst här. Jag har gjort er här. Det är Martin Johansson heter han. Mm, kul. Hoppas att han kommer snart här och att han är lite mer sådär, inte vänder allt mot mig. Vänder jag någonting mot dig nu? Ja, okej, det här med grillningen kanske. Ja, okej. Är han beredd här? Annars får du bli tvungen. Vi har redan skapat en stämning. Som... Ja, vi har ett jätteöppet tak här. Vad fan? Nej, men... Ja, men det är kom. Du. Ja, då står kom här. Hoppa in, Erik. Jag vet inte. Nej, det tror jag inte att det ska. Okej, men då går vi. Hej då! Nej, du ska ju vara kvar där bakom. Så att det var tur att vi bara...